en natt i stan. Det är dags att dra, dags att fixa pengar man. Fyra för gamla dör. Se oss i vimlet, sikta mot himlen. Vi maxar bränner förbi, du kan se hur gatan brinner. Låt oss få det att hända, låt oss tänka smart. 2008 baby, vi kommer bränka av. När dag blir natt, är klar, vaken fast. Vi mugg, ser mig rulla Uber och post up in the parking lot. Det här är Norrland, jag är full av liv. Mer och kass och ragazzo, jag har min bush bredvid. Solen har gått ner, klockan 3. Håll dig på det, vi kan softa med som pricken. Du har något på kul. Stockholm utan sommar, ner som blåde utan lime. Som cola utan rom, som corona utan lime. Jag lovar det blir nice. Ja. Ska inte gå in och äta lite linssoppa? Kliv ur min bil! En natt i stan, kille hund till att skaffa barn. Jag är tillbaka till en tid som jag saknade. Ja. Jag är vaken till spets och mina vänner är här de med. Har vad kärlek och ge, flyger högt, ge mig ja för det finns inga. Hör, tack. Akta plastbitet. Jag vet inte vad det är. Hitta vart den ska sitta. Ah. Jag ordnar det här. Jag ska sitta Strax efter 11, moden är het men det fattar ni själva. Jag känner mig som 15 år igen. Men nu fyller tårarna sen och vi skålar igen. Med månader med vänner som vi båda känner. Och det ordnar vi ständigt låren. Så en på skjuta det lugnt för våren är vår när vi gör det igen. Stockholm utan sommaren är som nämnet utan kurr. Vad fan skruva bort det? Va? Vad fan skruva bort Nej, det? den har ramlat av. Du ser att den har lossnat. Alltså den har gått av. Där ja. Det är för... Den bara låg där i morse. Jag tror. Nej. Sprit. Har du hört den här? Jag tror jag tankar ner det. Vad är det där? Fotogen. Dumma jävel. Hallå, jag kör faktiskt epa med mina glasögon. Det är tomt. Där brukar jag gömma telefon. Och nu får möblera om. Hörru, kolla här. Warning, airbag. Och lägger sig ner, det är rent, kolla. Oh shit! Sluta då för fan! Lägg av! Lägg av! Det bara ryker på andra bilen. Hey, hook me up. Nej. Passagerar-airbagen är ur funktion. Oj, är det sant? It's true. Vad har du nu gjort? Skärp dig. Vad har han tagit? Han är i min väska. Ja, det vet jag. Det var jag som gav den till honom. Snygga vantar. Det är Carhartt. Jag tror bara en där. Nej,
Ja. Börjar då. Kolla. Ska vi gå och äta eller? Ah, en älg. En älg. En mus. Det är Helge för fan. Nej men nu går vi. Nej. Var ska vi? Vi ska gå till skolan. Någonstans.